där samvetsstressen, det där lidandet i att inte ha möjlighet att göra ett bra jobb, det nöter och sliter ner barnmorskor. Och det har fått pågå så många år nu och vi har pratat så mycket. Och nu har vi också chefer som har markerat på ett sätt som jag aldrig har varit med om. Ja, vad sände det för signaler? Ja, alltså jag tycker att det väcker en stor oro faktiskt när även våra ledare till slut säger nej, men nu är det nog, det räcker. Så att det blir som ett verkligen systemfel, ett strukturellt problem som vi måste ta itu med nu. Det krävs handling nu och inte sen. Och inte nu skjuter vi till lite pengar eller 100 miljoner hit eller dit. Det här är ett strukturellt problem som har pågått under många år och det är ett nationellt problem. Vi har ju sökt finansregionrådet Irene Svenonius. Hon tackade nej till medverkan idag, men så här sa hon i TV4-nyheterna igår kväll. Vad jag ser som oerhört viktigt nu är att vi möter våra barnmorskor, att de ska bli lyssnade på och att vi ska vidta förändringar som gör att de får tillbaka arbetsglädjen och känner att de får ett hållbart arbetsliv. Ja, vad är din reaktion på det hon säger? Det är inget fel på vår arbetsglädje. Vi är genuint djupt intresserade av vårt arbete. Vi måste bara ha en möjlighet att orka och funka under vårt yrkesliv. Mm. Och där, vi står ju upp för kvinnan. Det är ju en del av vårt arbete. Och nu säger många barnmorskor ifrån på olika vis. Och det är vårt jobb. Mm. Så att vad säger jag? Ja, upp till bevis säger jag. För vi har hört det här förut och det har skjutits till pengar. Men det krävs liksom en ordentlig genomgång av situationen. Och jag vill betona att det är en nationell kris. Just det.